välkomna tillbaka. Idag snackar vi Italien. Viva Italia! För några avsnitt sen så snackade vi ju Frankrike och ja, lite jättekul. Vinområden i Frankrike. Ja, och det blev ju också väldigt populärt. Vi fick väldigt fin feedback, tack för det. Ja. Och du är ju ett väldigt Frankrike-fan. Frankofil har nämnts i samband med mig. Ja. Men jag gillar ju Italien mer. Varför då egentligen? Alltså vad är det som gör Italien bättre än Frankrike? Ja, var ska jag börja? Nej men ett, de har finare språk. Två, de är inte lika stiffa som fransmännen. Och tre, de har mycket godare mat. Ja, pizza, ja. Pasta. Ja, men det är svårt att inte hålla med om maten i alla fall. Alltså, Italien är ett fantastiskt land. Och även om Frankrike är ju, tycker jag, världens största vinland, men också de som producerar mest vin i världen, så blir Italien in på andra plats där i vinproduktion. Och är ju också ett fantastiskt vinland, faktiskt. Men det kan bli en väldigt soppa i Italien. De har alltså hundratals, om inte tusentals, inhemska druvsorter. Men för att wrappa våra huvuden lite... Det är det jag säger, de är lite stiffa. Nej, men de är lite loosey-goosey. Men för att wrappa våra huvuden lite runt det här och få lite bättre koll så har jag valt ut 5 regioner som jag tycker man ska ha lite pejl på. Så jag tänkte vi skulle snacka om dem idag. Innan vi hoppar in i regionerna så vill jag bara snabbt snacka lite om klassificering. Ja. Vi touchade snabbt om det här i Frankrike-avsnittet, det här med olika vintyper från olika ställen. Jag vill dyka lite djupare bara. Bli teori med andra ord. Ja, men lite skolbänken en minut bara, du får hänga med på den. Så att runt andra världskriget ungefär så kom det AOC i Frankrike, alltså Appellation d'origine contrôlée. Ja. Det är en ursprungsbeteckning. Okay. Så för att man ska få sätta ett visst ord på flaskan så måste det, vinet komma från en viss ställe, det måste vara gjort på ett visst sätt, rätt och druva och så vidare. Jämför det här typ med Kalixlöjrom. Ja. Alltså, du kan inte göra Kalixlöjrom i Göteborg. Nej. Det måste komma från Kalix. Och även om du är i Kalix så kan du inte göra liksom en grön löjrom för du tycker det är fräsigt. Liksom. Utan det, är det från Kalix och ska stå Kalixlöjrom på burken, då måste det vara gjort på ett visst sätt. Det måste smaka så som man är van. Men om jag vill göra en grön rom, får jag inte göra det då? Jo, självklart. Men du får inte döpa den till Kalixlöjrom. För Kalixlöjrom, det är som ett trademark. Det är som ett varumärke. Liksom. Ja, man blir lite besviken om man köper Kalixlöjrom och så den är grön. Precis. Du förväntar dig en viss sak och det ska smaka på ett visst sätt. Så därför finns det här. Och det här kom till Italien på 60-talet. Och då hette det Denominazione d'origine controllata. Ah. Och så la de även till ett G på slutet. Denominazione d'origine controllata e garantita. Det är så duktigt. Ja, men det är fräsiga ord. Ja, DOC och DOCG. Och det här är de, alltså klasser, de högsta klasserna för vin i Italien. Mm. Om man nu inte når upp till den här kvaliteten, eller man kanske inte lagrar sina viner tillräckligt länge, man kanske tar ut för mycket vindruvor i skörduttag istället för att det ska vara liten kvantitet och så vidare. Då måste du nedklassificera ditt vin. Så du får inte sätta den här DOC eller DOCG-stämpeln. Utan du får kalla det för IGT. Mm. Indicazione Geografica Tipica. Mm. Och det här kan då betyda att det är lägre kvalitet. Men det kan också bara betyda att man har valt att bryta mot reglerna. Okay. Du kanske vill jobba med en annan druva. Mm. Det kanske är ett lika bra vin, men du kanske har brutit mot reglerna. Så det här kan vara bra att veta när vi går in i Italien. Är det lite som de här första och andra vinerna som vi pratade om? Men på sätt och vis kan det ju vara det. Att man liksom producerar ett vin som inte riktigt håller måttet för den här högsta klassificeringen. Då får det nedklassificeras till den andra. Så det kanske är samma stil, men inte någon riktigt ända upp. Och då kanske det är billigare, men ändå liknande. Liksom. Kan vara. Med det sagt så hoppar vi in i den första regionen, och det är Piemonte. Men Piemonte då, det är liksom högst. Ja, men det har man ju hört. Ja, men eller hur? Och vad, när du tänker viner från Piemonte eller viner från Italien, liksom, vad är din vinterbord? Ja, men jag tänker på rödvin, jag tänker på pizza, jag tänker på pasta, men framför allt rödvin. Ja, men alltså disclaimer här nu, det finns fantastiskt mycket trevliga vita viner från Italien, men idag kommer vi bara snacka rött. Ja, och jag känner att rödvin, Italien är ju känt för rödvin, ja. Och jag är ju inget fan av vitt vin, så det är kanske därför jag gillar Italien så mycket. Varför inte? Men Piemonte. Mm. Högst upp i nordvästra Italien, bland bergen där. Mm. Där är en druva som är kung och den heter Nebbiolo. Ja. Och Nebbia, det betyder dimma på italienska. Så det är den här dimman som ligger över de här kullarna bergen uppe i nordvästra Italien. Här. Och där finns de du här, säljer in det här vinet fantastiskt. Men det är drömskt. Det är det. Och där finns de här kända distrikten Barolo och Barbaresco. Och sånt där. Och i de där toppvinarna så är det bara Nebbiolo man använder i den druvan. Den är väldigt häftig. Mm. Den är en druva som tar upp mycket av terroiren. Alltså att från marken, mycket ursprungskänsla i de vinerna. Och den är kraftfull med mycket syra och mycket tanniner, alltså sådär strävhetsämnen. Men inte så himla tung. Alltså det är ingen sån här
supermurr, kraftig murrig druva liksom. Mm. Utan den är fortfarande elegant även om den har mycket kraft och lagras otroligt väl. Mm. Väldigt häftig druva. Mm. Druvor som också odlas där uppe, Barbera, den är lik Nebbiolo men lite lättare i stilen. Okay. Och Dolcetto som är ännu lättare, ännu ljusare, ännu syrligare. Sådär. Mm. Häftiga druvor. Men då finns det de här regionerna som vi snackar om, Barolo, Barbaresco och flera sådana där. De ligger i en större region som heter Lange. Okay. Och är det då så till exempel att man producerar viner som i det här området som man inte riktigt tycker når Barolo-nivå, eller man väljer att inte lagra det riktigt länge eller så vidare, då kan man då som vi snackade om nedklassificera dem till IGT-nivå. Då kan det heta IGT Lange. Okay. Så om du inte till exempel har lust att lägga 300 spänn på en flaska Barolo men vill ha något i den stilen, då kan du köpa typ en Nebbiolo de Lange. Eller en Barbera de Lange, för då vet du att det kommer vara i typ samma stil. Mycket billigare då. Eller? Här är typiskt det här andra vis-grejer vi snackade om. Det är jättesmart. Så jag kan få en liknande stil för kanske en tredjedel av priset. Sen så drar vi oss lite nu sydöst ut här. Gud, vad trevligt det här är. Alltså, det är ju som en resa i Italien. På spåret, ja, verkligen. Veneto kommer vi till nu, och det ligger vid Venedig ungefär. Okej, okay, yeah. Och här gör man röda viner på druvorna Corvina, Rondinella, Molinara till en väldigt speciell vinstil. Okay. Och om jag säger så här till dig, du ska iväg på middag och du ska ge bort en fin flaska maffigt rött vin, lite dyrare. Eller du kanske ska bjuda liksom farbror på middag och du har liksom biff och grejer och du ska bjuda på något mustigt, häftigt rött vin. Vad är det du bjuder på då? Jag har faktiskt ingen aning. Alltså Amarone, säger det dig någonting? Ja, känner du igen? Det gör det. Jag känner nog igen det kanske mer farmor, farfar eller mina föräldrar. Eller så faktiskt här. Kanske är lite äldre generationen. Men det här är verkligen, vi svenskar har förknippat det här med liksom lyxiga, maffiga, power-rödviner. Ja. Och sättet man gör med på Amarone och även Valpolicella-viner som kommer då från Veneto. Och det är lite samma sak som vi snackar om Piemonte. Det är lite klassen under Amarone liksom. Mm. Men det är att man soltorkar druvorna. Okay. Så efter skörd så läggs de ut på mattor och får soltorka liksom. Och det gör att de skrumpnar ihop och förlorar vätska och blir väldigt koncentrerade. Mm-hmm. Så när man sen gör vin av dem får man ut otroligt mycket socker som kan jäsa sånt till massa alkohol. Så det är inte ovanligt med 16-17%iga viner härifrån. Okay. Alltså. Och även fast man jäser ut all alkoholen där, så finns det nästan oftast lite socker kvar också i. Som gör att de blir lite söta. Så de blir liksom otroligt kraftfulla, hög alkohol, lite socker, mustiga liksom. Och det här har blivit väldigt populärt bland svenskar. Ja. Vad tycker du om det då? Personligen, och nu är jag nog väldigt påverkad också av sommelieryrket också. Så där. Vi sommelierer anser inte det här vara så fina viner egentligen. Och jag tror att man... Det är bara överprisat eller? Alltså det är ju en kostsam process, som man förstår att de är högt prissatta, men alltså det är, man förlorar lite elegansen i vinerna, de blir bara muffiga och mastiga liksom. Ja. Och det här med sockret efter, det är lite sliskigt liksom. Så jag tror att det sommelierkretsar är inte så högt ansett. Och jag tror också faktiskt att, som du sa, att det här var lite mer populärt kanske i våra föräldrars generation, och nu börjar det här tappa lite popularitet, men ändå otroligt kraftiga viner, många gillar det. Men vi började ju norrifrån här, så vi glider vidare söderut, tänker jag. Och nu är vi strax norr om Rom, i det, vad jag tror är det kändaste vinområdet i Italien. Toscana. Ja, Toscana. Älskar Toscana. Vad får du för bild när vi säger Toscana? Jag får Tuscan, sol, rödvin, mat. Man sitter liksom i skuggan under en pergola medan solen bakar med en pasta. Ja, men det är... underbart. Ska vi inte åka dit? Jo, jag tycker det. Men där är det en druva som gäller, och det är Sangiovese. Ja, den har vi pratat om tidigare. Vi nämnde det, tror jag, i matavsnittet. Så ja. Väldigt bra matvin. Mm. Men den är mörkfruktig, svarta vinbär, björnbär, den stilen. Men inte allt för tung. Nej. Elegant, snygg, mycket kryddighet, jordighet. Ger fint så här ursprung, precis som vi pratade om med Piemonte också där med Nebbiolo. Just det. Väldigt häftig druva. Och här har vi de här distrikten, de här som jag tror att många känner igen. Du nämner Chianti, Chianti Classico, Brunello di Montalcino, Vino Nobile di Montepulciano. Ja, Montepulciano har jag varit. Ja, men du ser. Ja. Så väldigt mycket kända vindistrikt där. Mm. Men också en kul grej i Toscana var att för ett gäng år sedan så var det några odlare som började testa att odla franska druvor eller internationella druvor i Toscana. Till exempel Cabernet Sauvignon. Ja. Och det visade sig att de gör enormt bra ifrån sig i Toscana. Det blir fantastiska viner.
Men eftersom reglerna säger att i Toscana, om du ska få sätta den här namnet på etiketten, så måste det vara minst 85% Sangiovese. Så de var tvungna att nedklassificera sina viner till den här IGT-nivån. Är det här billigare då? Verkligen inte. Alltså det här är toppviner. Okay. Så det här handlar inte om kvaliteten varför man måste nedklassificera, utan bara att det speglar inte ursprunget. Det är inte en Chianti, för en Chianti är på det här sättet. Men otroliga viner, och de här kallas för Super Tuscans, Super Toscaner. Superhäftiga, jag rekommenderar alla att prova. Men ja, Toscana, otroligt fin område. Nu fortsätter vi vägen söderut och nu är vi nere i Klacken. Kan det vara Sicilien då? Nej, det är väl fotbollen, det är det inte. Klacken i Apulien. Och där är det en druva som heter Primitivo som är stjärnan. Och den är väldigt kraftfull, väldigt mörk. Det är väldigt generös, söt, fruktig björnbär, lite så här blommig viol, kanske lite lakritsvibbar. Alltså otroligt generös och hög alkohol, ofta 15-16% på de där vinerna, kraftfulla. Men en kul grej är att Primitivo, den druvan, är samma druva som Zinfandel, som är väldigt populär i USA. Och det upptäckte man med DNA-testning på 90-talet faktiskt. Men klassiskt i Italien så görs den här Primitivo lite mer rustikjordigare. Medan i USA så har ju Zinfandel blivit så otroligt generösa, sötfruktiga viner. Och det här framförallt på senare år har blivit otroligt populärt i Sverige med alla de här boxarna som finns, liksom Zinfandel-boxarna, Big Sin, The Dark Sin, The Wanted Sin, alltså alla de här. Det känns inte som du tycker om det här så mycket. Det här tycker jag är Coca-Cola-viner. För alltså grejen är... Men man tycker om Coca-Cola då? Jag älskar ju Coca-Cola. Ja, det är jättehärligt, men det är bra att veta vad man dricker då. För att, alltså, jag tror att det har hängt på den här trenden, vi snackade om Amarone tidigare, att svenskar gillar den här sötfruktiga stilen. Men vad man har gjort i de här vinerna, alltså det är lätt att missta sig på fyllighet och socker. För vad man har gjort i de här vinerna är framförallt de här alla boxarna, Zinfandel-boxarna från USA, att man har bara gasat i socker i dem. Det behöver inte vara något fel om man gillar socker, men det här tycker jag är Coca-Cola-viner. Nu har vi kommit fram till sista destinationen och då är vi framme vid fotbollen. Och då är det Sicilien, ja, som jag precis lärde mig. Ja, precis. Och det här tycker jag är en region som verkligen är värd att nämna. Och här är en druva som heter Nero d'Avola som står i fokus. Och det är en väldigt häftig druva som är kraftfull och komplex men inte så tung, utan den är väldigt lätt i stilen. Låter väldigt gott faktiskt. Ja, och passar bra där nere där det är väldigt, väldigt, väldigt varmt. Så passar bra med lite lättare stilen. Men otroligt fin och ger mycket, tar mycket karaktär från var den växer. Och här på Sicilien så är det mycket vulkaniska jordar. Det är väldigt häftig stil. Så att, ja, verkligen värt att prova. Och dessutom så är det en vin, ett vin som ger mycket vin för pengarna. Alltså 100 spänn. Sånt gillar vi. Ja, men alltså 100 spänn för en flaska Nero d'Avola från Sicilien. Jag kan nästan garantera att man får någonting schysst i glaset. Plus att du får ett vulkan. Vulkan, det är också bara kul. Ja, men missa inte. Nej. Prova på, verkligen. Och det är egentligen det från Italien. Ja, vad roligt. Ja. Och tack så mycket för att ni tittade. Vi är tillbaka om 2 veckor igen. Ja, tack så mycket och ha en grym sommar. Ha det bra. Hej då.